Förlåt mig, jag har glömt bort er. Men klockan är inte så sen. På hela dagen. Men vi har haft media. Jag är lite stressig imorgon så det var väl lika bra att inte filma. Men vi har haft media och vi har filmat och vi har gjort sista scenerna. Äntligen, så nu är vi klara med filmningen. Så nu är det bara redigering som återstår. Och då får jag äntligen boka frisörtid. För jag vill göra något av det här håret. Jag vill färga allting ljusare och ha mycket så här kortare ombre. För ni ser, jag har så lång ombre. Jag vill ha den kortare, alltså bara typ så här hit. Och så här fade. Och så vill jag göra kortare. Jag vet inte hur mycket. Typ hit. Men hon borde skriva på Facebook. Jag kan lägga in några bilder som jag tänkte att jag ska göra. Eller att man går på lektionen så längd. Ingen lektion man bara. Men typ. Så. Ja, fint va? Där ska den gula bara röra på sig inte. Och ska vi ta den lila in där. Tänkte jag väl något sånt. Så vi får se hur det går. Önskar ni lycka till. Har du något kul att dela med dig? Ja, jag har en jättebra historia. Den går så här. Handlar det om mig? Det var ju rolig historia. Ja, det är ju rolig. Just det, vi ser min nya keps, eller? Visst är den fin? Tror du det? Ja, men jag gillar den. Alltså, det konstiga med de här kepsarna är att det bara finns... Jag tror det är unisex, men det står så här på herrsidan på hemsidorna. Men här är ni i alla fall, och jag vet inte. Jag tycker inte jag någonting att det är en herrkeps. Det är min keps, eller? Okej då, det erkänner. Det är Vinonas keps. It's mine. Ska vi gå och äta mat? Men det får jag äta mat. Hej Mika, hur hamnar vi här? Jag skynda. Var befinner jag mig nu, undrar ni? Och det ska jag ge svar på. Jag är i min stuga. Hej mamma. Och jag kommer hit direkt efter skolan för jag får på kokfärs med en spiral. För att jag ska äta middag här med så lite mamma och pappa som också var här. Så vi ska äta dancing chicken. Heter det väl. Och det är liksom så här hemmagjord kycklingish. Så nu ska vi hugga in. Så vi hörs sen. Hej, nu är jag ute och går med mina hundar. Men alltså det är så kallt ute så jag förstår inte varför jag bor kvar i Sverige. Ja, jag kanske ska gå ut skolan men efter det känner jag bara jag måste ta mitt pick och pack och flytta ifrån för jag vill inte bo en till vinter här. Och kolla vad gulliga de är i sina kläder. När man ska börja filma att musiken stängs av. Ja, men jag är på väg hem i alla fall. Nu är jag tvungen att lägga. Okej, hejdå mobilen. You're dead. I need to stop it right here. Jag hade fan tappat sin mobil. Jag är främst. Kom här. Okej, det här visar om man inte ska vlogga mobilen. Hejdå. Så, nu har jag gjort en smutt. Det är som Daniel H. skulle säga. Alltså det är så gulligt, bara smuttig. Och nu är jag hemma i alla fall. Jag känner att jag är lite trafikfara när jag ska sitta och vlogga. Så jag ska sluta med det hörni. Men jag tyckte det är roligt med så här bilvloggar. Så därför gör jag det, men jag måste sluta med det. Det här köpte jag på Coop idag förresten. Jag har så innan haft Saint-Tropez bruntan sol. Men den är så jävla dyr. Och så har jag hört att den här Coco Brown brudamossen är mycket bättre, eller minst lika bra. Och den kostar 99 kronor istället för Saint-Tropez som kostar 349. Så, ganska stor prisskillnad. Och får se om de är lika bra. Jag får hoppas på det bästa.